Saker man aldrig trodde man skulle säga i radio. Mm-hmm. Laila Bagge har varit ute och åkt tunnelbana den här morgonen. Ja. Det som är sämre nu, det är att det är sådana stora glasskivor som öppnar sig när man ska gå igenom, som stängs, som är jättehöga. Nu kan man ju inte hoppa över längre. Nej, det kan man verkligen inte. Och det får man inte göra heller. Nej, jag vet. Men kolla, som ungdom så sparade man pengar. Alltså, var du en sån? Ja, men ibland kunde det ske när man var 18. Vet du, jag har aldrig snyllt åkt. Nej, men du är så duktig. Du är ett föredöme för svenska folket. Varje vardagmorgon från 5 presenteras av Agria djurförsäkring. God eftermiddag Göteborg. Här är senaste nyheterna ifrån Aftonbladet. Eftermiddagen på Rix FM presenteras av Pizza Hut Takeaway Pizza och Gemo Fix Bygg Hem och Trädgård. Ågatan 38 i Mölndal. Vädret presenteras av Lundagrossisten, en VVS-grossist, och Marco Dekorsten från Flisby. Lätt. 105,3 Göteborg. Riks-FM:s eftermiddag. Med Martina Thun. Riks-FM. 45 minuter musik nonstop.